Goddag! Hej! Goddag! Jag så. Leta före. Jag får det bra. Det var riktigt bra. Lite tröjt. Det är tröjt. Ja. Men jag känner över det. Ja. Det efterkikströjt. Okej. Ja. Ett paket. Jaha, här sitter man då. Kaj. Kevin Holmström och Axel Åman och Jakob Norrgård. Hur ofta kallar folk oss, eller tror folk oss att vi heter Kaj? Alltså nu är det ju förvånansvärt ofta. Ja, faktiskt. Och är oftast Kevin som råkar ut för det. För att du börjar på K. Så är det som Kaj, Axel och Jakob. Ja. Och, vissa är ju medvetna om att de säger fel, men de bara tycker det är så roligt så de kör på en då. Och vad tycker vi? Ja, vi har ju hört det skämt. Ja. Det börjar vara gammalt. Stämmer. Mina kusiner på villan så kallar också liksom hela min brödraskara till Kaj. Nu har jag all Kaj på plats. Ja, men det är orättvist. Ja. Det är som hela släkten snart. Ja. Det växer. Yep. Ja, bevisligen så är ni ju helt egna personer. Men om man så skulle slå ihop Kaj till en person så skulle det bli en ganska reslig karl, kan man väl säga. Ja, vi ser det. Ja. Absolut. Men vilka egenskaper skulle den här Kaj ha? Om man slår ihop, alltså blandar lite. Vem blir Kaj? Det skulle ju vara, alltså, om man tar från Kevin så är hans främsta egenskap att han kan fixa allting. Ja. Att det liksom är så väldigt händig. Ja. Jag brukar säga att enda människan i världen som jag skulle lätt operera ut en visdomstand utan utbildning är Kevin Holmström. Ja, faktiskt. Är faktiskt så. Ja. Och Axel så han är ju väldigt organiserad. Alltså liksom har koll på allting som vi gör. Så det skulle bli en händig, organiserad och gullo typ. Ja. Det är liksom, då har du då har du en. Ja. Axel, det fanns ju ett liv före Kaj. Så om vi går tillbaks till lill Axel Åman i Palvis i Vörå. Vad är hans första minne? Ja, det är så svårt att veta för jag tycker jag hittar alltid som... Jag kan aldrig riktigt skilja tidiga minnen från vad man har som fantiserat ihop. Jag trodde jättelänge till exempel att jag någon gång hade typ råkat hamna bakom ratten i mina föräldrars bil ner för en backa. Och här har jag ju drömt, konstatera efteråt. Men knappast det första, men det är tydligt som det tidigt minne jag har. Jag skulle som lära mig till cykel första gången och faffa min försöka instruera mig att du ska som tramp framåt och inte bakåt. Det är ju ganska logiskt. Ja, men alltså, jag har exakt samma minne. Ja. Är det här mitt minne som du har tagit? Troligen. Så har det liksom blivit en. Ja. Ja, Men vad är faffa för det? Ja, men han bockade på och så det. Och så får jag ner för en backa och så får jag. Okej. Jag minns jag såg jordgubbsland i liksom sneit. Ja, det låter som att det är ditt minne. Ja, faktiskt. Ja, men... Ja. Det var storlek. Vart han argo? Nej. Han var lite för arg att inte gick. Ja. Jakob Norrgård, Maxmos egen pojk. När ska jag säga att musiken kom som in i livet, som blev som det största intresse? Ja, alltså jag minns att vi skulle skriva låtar i lågstadiet. Ja. Så jag minns att jag var enda i klassen som tyckte att det skulle bli kul. Det var roligt. Ja, och att jag hade förberett kvällen innan och så hade jag skrivit en låt. Och så kom jag till skolan och så låtsades jag att jag skrev den liksom på 1 minut. Fast jag egentligen hade tagit hela kvällen. Och att jag hade också... Varför det? Ja, men bara för att Show off? Ja, för att jag ville visa att det här kan jag. Liksom att jag... Och det har väl inte ändrat? Nej. Kommer bara med färdigt material. Ja, faktiskt. Vad tror ni om en sån där grej? Alltså, ja, men lite så. Ja. Att det är sån där, ja. Jag kanske då jag började. Att jag tyckte att... Liksom då folk sa att oj vad du är bra på det. Så tänkte jag kul att fortsätta. Ja, men precis. Det är kul att fortsätta. Men egentligen har jag bara förberett mig mer än andra. Ett litet tips. Ja. Ja, Holmströms Kevin blev ju en hel del flängd på med de här två. Men det är väl ändå Komossa som är
the place to be. Kommer du ihåg ditt första intryck av de här två? Ja, jag tror jag minns faktiskt mina första intryck. För Axels del så tror jag var på crossbanan i Raukas. Yes. Så jag skulle minnas att vi liksom åtminstone har som pratat och blivit kompisar. Alltså var det en utav Axel körde cross eller? Ja, att han körde Mönke. Jag var då inte din Suzuki stanna. För vi bokade ut en ur skogen i lag, tror jag. Nu minns jag det här. Ja. Alltså jag hade ju nog sett det med Gabbes en gång för att det är små kretsar och kusiner och grejer. Men att jag minns som första stora att vi står och svärde varandra i. Jo, det var som en sån där... Alltså det här har jag helt glömt, men det var ju då jag faktiskt som skuffade ut han. Ja, jag tror det var en bonding moment. Verkligen. Manlig vänskap. Verkligen. Alltså, Bra låt. Nöjd. Ja, men mäktigt. Ja, och Jakob så tror jag nog att jag lärt känna på disco i Maxbo. Och så var jag liksom gemensam vän med Axel. Så på ett sätt så introducerades då. Och jag minns jag var mäkta imponerad. Han jula och slog en slags som det, vad heter det, gymnastikvolt. En volt, ja. Det var min grej här, att varje disco så kör jag en julning och en volt. Så fick jag vänner. Och han var liksom, jag var så sjukt imponerad. Ja, faktiskt. Troligen ändå. Ja, jag vet inte hur det gick hem med damerna, men att jag var såld så var jag. Och sedan här så har vi spelat fotboll och mycket liksom, så det växt fram från här. Den första egentliga spelningen, vi snackar Norrvalla 2009. Ja. Förstod man som redan då att det här kommer att funka? Jag minns jag var så sjukt nervös inför första giget. Och jag trodde nog inte alls att det skulle funka. För jag var som förutsättningar var inte jättebra heller. Det var ganska mörkt, vi var i ett hörn. Vi hade ingen mikrofon, vi hade som inte mickat upp gitarren. Nej. Och vi hade en mick. Så att det liksom, men på något sätt funkar det nog inte då. Vi hade ju inga låtar heller, eller vi hade ju Fisken Gunnar. Vi hade också den beryktade Facebook-låten. Oj! Ja, en låt om Facebook, för Facebook var nytt då. Ja. Så det var som att ungdomarna håller ju på med det här. Alltså, såna grejer. Kanske var vi andra gigget skulle jag säga som man insåg att vi har ett koncept på spåren. Ja. Att det här att göra musik och snack, att det uppskattades och att man gjorde det som direkt till sin publik utan att man som verkligen riktar in sig på det. Det tycker jag var en stor grej då. Var på vårt andra gig vi hade färgkodade våra slipsar också till och med. Ja. Då hade vi gröna slipsar. Och så stod vi liksom backstage som samtidigt också var där man hänger av sig kläder. Ja. Så utsatt. Så folk kom fram och misstog oss för att vara garderobiärer och liksom la fram en lapp och var arg på oss och vi inte hittade och vi gå runt och söga. Det fina var ju att vi gick ju med på att gå och söka. Men det... Varför skulle man det? Man är ju väl uppfostrad. Ja. Man vill ju vara till lag. Ja, det är ju så att KAJ är en demokrati. Men att vi vet ju, Axel, att om inte jag fixar och planerar och hör av mig och berättar för Jakob vad han ska vara när, så blir det inte nå. Helst 2 gånger också. Ja. 3. Sedan frågar jag en tredje också. Ja. Hur blev det så? Jag vet inte. Det har jag också funderat på. Men det är kanske bara vad man faller in i för roll på något sätt. Och det är ju skitsvårt att ta sig ur det också. För det var ju häromdagen så skulle jag ju gärna skittråkigt. Typ en ansökan till en fond eller något liknande. Och så var jag... Så frågade ni som, kan vi gärna ha? Jag bara... Nej. så satt den och spelade piano 4-händigt och yla. Men jag satt och tjänade pengar. Nej, men alltså, det var ju bara vad man... Jag tror jag har också som ett sånt behov av att ha koll på saker och ting. Och om man har det så tar man inte på sig. Ja, vet jag. Nej. Så jag måste ju styra upp skit helt enkelt. Men det fungerar. Det funkar. Men man skulle borde bli bättre att ge ord där stå. Ja, men det får du nog göra. Låt det delegera. Ja, men Kevin då, Jakob och Axel kan ju tycka att jag är som konflikträdd ibland.
Men om man tänker efter så, om det finns en som ska hålla koll som hela tiden och en som är yr, så behövs det inte någon som är neutral. Ja, det behövs nog här. Det här är så sjukt spot on. Alltså. Exakt. Men ja, delvis. Vi är ju inte bästa konflikthanterarna i Novos, men jag är kanske sämst. På ett sätt. Diplomatiskt. Ja, men verkligen. Av neutrala så är jag mest neutral, kanske. Men det här, inte vet jag. Jag tycker nog det finns en roll där. Alltså så länge vi får det till funk så tycker jag vi inte ska på till det här. Du ska vara tyst. Ja. Det är ju visuella är ju liksom som en stor bit av KAJ. Hur blev det så? Varifrån kommer det liksom det tänker med t-shirts och kepsen och videorna? Varifrån kommer den ordran? Alltså, ja, säg det. Alltså det var som ganska klart från början att vi ville ha samma kläder. Att det var som vi tänkte inte ens på här egentligen. Vårt första gig hade vi samma slipsar och så sedan så valde vi en färg. Och så blev det här. Och den här har vi ju haft från början egentligen. Ja, konstigt koordinerat. Ja. Och det börjar ju nog med att man vill liksom ha någon slags scenkläder och något slag. Och vad ska man då liksom hitta på? Vet jag liksom om det finns någon inspiration som vi tog någonstans ifrån heller. Så jag tror någon sorts dansbandsindoktrinera. Ja. Man tänker, men nu ska man ju ha samma kläder. Ja. Att det blir både en som konstig dansbandsmöte, boyband. Ja. Jag är lite här. KAJ har som aldrig haft en större kris. Det har ju flyttit på. Ja. Vad beror det på? Jag menar, det är ändå många år på nacken. Underligt många år. Ja. Och flera brytningsskeden som ska kunna vara besvärlig, som att militären och sedan då vi får till olika skolor och så, men det slutar ju upp i samma stad, i princip samma skolor. Jo. Så att sånt har vi avvärjt jätteskickligt. Och kunna som har tid att göra det här i lag på samma plats. Ja, men finns det som en förhoppning i att bli någon slags ambassadör för svensk Finland? För oss var det självklart att vi skulle spela på dialekt. Det var aldrig liksom att nu ska vi nog visa den att man kan göra på dialekt, utan vi bara gjorde det. Och så sedan så vart det liksom att ja, ni för ju fram dialekten. Så ja, det gör vi ju faktiskt. Ja. Så på ett sätt så att Det blir ju så. ja, det kommer oss själv till det. Och att det är ju någonting som man liksom sedan hellre nekar att nej, jag vill inte vara. Utan Nej. ja, om man sker oss själv så är jag nog med kvar. Ja. På ett sätt. Ja, men hur ser ni på dialekter? Hur ser det ut i svensk Finland med dialekten? Hur mår den? Humordialekten. Ja. Ja, han mår... Alltså han är ju bra på gång alltså. Så bättre än på länge. Bättre. Skulle jag som bedöma, eftersom jag får ta med plats i media och i det offentliga rummet. Så nej, men att det syns och hörs mer. Ja, men det finns ju massa band som har börjat sjunga på dialekt liksom. Så det här. Jag säger ut att det var vår förtjänst. Nej. Men vi var ändå först. New wave of österbottnisk dialektpop. Ja. Men mår bra, men jag tror den flyter lite mer ihop. Jag har ju kommit hem från skolan och gick typ gymnasiet, fara på kaffe till Fammos eller ta hem, och så har den sagt att nej, så det kan du inte säga, det är ju några orvasord. Ja. Och då är det som bara en vokal jag har ändrat egentligen, men jag är som upprörd då någon som tycker att det är rätt. Men det tycker jag försvinner mer och mer, den flyter lite mer ihop. Det finns många extremister. Dialektextremister. Ja, precis. Ja. Men det är ju viktigt att det är olika också. Jo. Men det är nog... Bara man pratar som man pratar så tycker jag att det är... Är du själv nöjd så... Go ahead. Ja, Kevin är ju bäst på finska. Det är ju så. Axel, ja. Och så har vi Jakob. Så, ja. Kommer vi någonstans att få höra KAJ på finska, förutom hoppar i päivä? Ja. Alltså jag håller mig gärna på hoppar i päivä faktiskt. Men ja, jag vet, alltså jag skulle gärna lära mig bättre. Ja. Men
Det går sådär. Det är knepigt. Är det det? Ja, jag tycker det. Också liksom att jag har fått det hemifrån, att det är så svårt. Ja. Så då blir det liksom en stor grej att nej, jag ska inte prata finska för det är så svårt. Att jag kan känna attitydgrej också. Ja. Att jag tänker att det är svårare än det är. Ja, det är ju främst. Ja. Det är som, Man måste våga. känns det som pakko suomi. Ja, men lite så. Ja. Lite så. Men jag skulle säga att man skyller ju som, okej, om man var kanske arg högstadieelev så skyller man på Finland. Ja. Men det gör man ju som inte mer. Nu är ju man ju bara som sur på sig själv. Är ju något man Att jag inte har tagit tag i det här tidigare. Ja, man var så nyktert på som att det ska ha båda satts med på det här. Så är det ju bara. Ja. Men kan det bli på finsk någon gång? Är nog långt det här. Är nog långt det här. Ja, faktiskt. Alltså att vara rolig på finsk Det är svårt. är långt Det är bort svårt. faktiskt. Men kanske liksom en hoppare päivä 2.0. Ja. Ja, men här ska jag. Men lite mer korrekt grammatik. Ja, exakt. Och kanske i något samarbete eller så det, så skulle man kunna se som på något sätt. Cheek. Ja, Ja, stadion. Future Om man ringer. ja exakt. Ja, publikresponsen har ju varit överväldigande positiv. Men vad är Kai Korkeahos problem? Jag ser. Ja, det är mycket snack i podden med Ted. Ja, faktiskt. Om Jag tror mig. att Kai Korkeaho vill starta ett mediebråk. Ja, Att han tycker att det sker för lite i svensk Finland. Så han försöker hela tiden retas liksom. Ja. Men om man träffar han så, så låtsas han som ingenting. Det är som... Har det blivit något? Nej, vi har ju som gått med på det mediebråket ännu. Nej, vi har nog tänkt en gång att vi skulle starta eller liksom göra en presskonferens. Nu har vi ju ett lysande tillfälle. Ja. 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 Var är Var kameran? en kamera? Kai, du är ett as. Ja, eller Ja, nej, no. vilken? Alltså, Ja. Kan vi hindra honom? Ja, jag menar inte så det. nej, Goda vänner. bra. Ja. Men kanske han är bitter över att han inte fick något eget dialektband. Ja. Ja. Han är ju alltså är ju just det att Kai är ju Kai Korkeaho. Ja. Han är ju jättemusikalisk, men Ted är ju inte. Så är ju liksom är det ju ett, öppen med, är ju ett Ja. ok att bära. Ja. Verkligen. Och så tog vi ju förnamnet. Han tog hans Ja, namn. det måste Ja, jag skriva. ja. Han var ju först med här Ja. faktiskt. Jo. Folk förväxlar ju, eller tror du det var han, då vi började, då vi uppträdde och folk frågar att jag har varit komosan på den här lokal och spela. Så det kan ju vara botten i det också. Ja. Och det är ju lite fantasilöst inte av oss. Ja. Ja. Det finns som Lasse Eriksson, Alfred Backa, Ted och Kai och så kommer vi och så tar vi Kai. Ja. Vi borde ju kalla oss Lasse Eriksson. Ja, det skulle jag ha sålt mycket bättre. Så allihop ska vara på allt. Faktiskt. Ja, men som österbottning så är det ju svårt att säga att det går bra. Jante och så det. Men det gör ju det. Det går bra. Det rullar på. Det rullar på. Var är Kai om, säg, 5-10 år? Rullar det på då ännu? Ja. Får ångest. För att säga sådär. Nej, jag hoppas det. Alltså så länge vi har kul så fortsätter vi. Finns det som en press att växa mer? Det känns kanske inte, alltså bara... Ja, bättre grejer. Ja, men exakt. Alltså Ja, att det är det. utvecklas främst. Att som växtstorleksmässigt som får störkejkor med folk. Nej, till hals bra helt enkelt. Ja. Och till push sig vidare. Och det känns bra när vi ska göra en musikal nu på vår teater. Och så det Helt känns som ett att bra... växa. Ja, men det Helt känns att som växa. ett nytt steg. Som det känns som att nu... är bra tajmat, liksom. Kommer bra nu. Det ska bli jättekul. Mm. Jag ser just på framtiden. Jag känner inte liksom mer än någonsin att det finns en möjlighet för att det rullar på. Alla möjligheter som finns och alla liksom förfrågningar som kommer och så det, så kände jag att det kan gå det här. Ja. Så det, från det innersta av mitt hjärta. Förr har jag varit en utopi, men nu kan det faktiskt, det kan gå. Det är fint. Känns bra. Tack för min tid, Kai. Tack för din Tack tid. själv. Tack. Duktig du är. Tack Och grann. Tack och grann. Ja.